Så Max, vad kan fysen göra för våran kroppsrörelse och för hur jag förstår synrörelsen? Och faktum är att den kan göra hur mycket som helst. Vi skulle till och med kunna argumentera för att det vi egentligen har gjort redan är ju väldigt åt fyshållet, eftersom vi egentligen inte har en golfklubba, utan det kan göra rörelserna helt utan golfklubba. Men om vi tittar på två stycken olika rörelser och progression däremellan, så har vi en bra grund att använda. För som sagt, det jag egentligen är ute efter, det som kanske den stora delen att kunna skapa i kroppsrörelsen, det är att kunna röra sig i det rotationella planet på ett bra sätt, både med höften och med överkroppen, men också att kunna separera på de här delarna, alltså höften och överkroppen, när jag gör det. Så det är inte bara att röra sig, utan vill jag också kunna separera så mycket som bara möjligt. Och som sagt, det är det vi ofta gärna får se hos de här riktigt duktiga proffsen, hur stor separation det kan bli med en över- och underkropp. Det är som att de drar åt ena hållet på överkroppen och åt andra på underkroppen, och det är ganska häftigt att se. Och då börjar jag alltid med en så enkel övning som bara möjligt. Jag vill ha stöd av väggen, eller jag vill ha stöd av en dörrkarm eller någonting, för att på så vis ge mig goda förutsättningar att lyckas, även om det är de första gångerna jag gör det. Och det jag kommer att göra är att ställa mig i min golfposition. Jag kommer att använda väggen här som exempel. Så jag ställer mig i min golfposition en bit ifrån väggen. Jag ställer mig här, armarna emot. Och det härifrån vill jag göra kommer vara att rotera höften till höger. Och rotera höften till vänster. Så jag roterar till höger, roterar till vänster. Inte mer än så egentligen. Det armarna gör är att hålla still i överkroppen utan att jag behöver fundera över den. Och jag skapar rotationen här nere. Det är helt okej om det känns i början väldigt framtvingat och väldigt svårt. Men vi försöker. Vi försöker skapa rörelsen och vi försöker också skapa separationen med hjälp av väggen. Så där blir det alltid första steget. Steg nummer två är att komma ifrån väggen och kunna göra det här stående bara rakt upp och ner. Alltså jag tänker mig, jag nu placerar armarna över bröstet. Och min första variant är alltid att jag vill försöka hålla höften stilla och röra överkroppen. Där någonstans. Och variant nummer två är att jag vill hålla överkroppen stilla och röra höften. Alltså jag vill försöka rotera höften när jag håller överkroppen stilla. Och det är två olika övningar för att helt enkelt göra exakt samma sak som vi gör på väggen, men gör det lite tuffare för oss. Jag tror du kommer känna det. Det kan vara väldigt jobbig hjärngympa i början. Jag minns mina första gånger jag gjorde det här. Det kändes som att hela hjärnan höll på att koka över för att jag inte riktigt fick till det. Men det är grymt mycket värt och jag använder det fortfarande. Och även om inte jag har några problem att separera över från underkropp eller har problem med att skapa rotationell rörelse, så är det fortfarande en jättebra övning för att se till att hjärnan får jobba på just det vi behöver i våran golfsving. Steg nummer två på samma övning, jag borde kunna göra det här så småningom på ett ben i taget. Och du kommer ihåg det här från förra veckan, tror jag, där jag helt enkelt ställde mig och utmanade balansen lite grann. Fortfarande framåtlutad i min golfsving, pang. Och nu är första steget, hålla över kroppen, nej förlåt, hålla under kroppen still. Röra över kroppen. Nu ska vi se om jag klarar av nästa steg, det vill säga hålla över kroppen stilla. Röra under kroppen. Nu får jag en perfekt blandning på rotation, separation men också balans. Självklart andra sidan, så upp på andra benet. Försöka röra överkroppen, underkroppen stilla. Överkroppen stilla, underkroppen rör sig. Perfekt. Och vill jag ta det ytterligare ett steg, om då gäller det att få upp det där benet ifrån luften också. Så härifrån, hitta positionen. Armarna över bröstet. Benet upp. Hålla balansen. Perfekt, och nu den sista allihop, svåraste av allihop. Jag tror det gick nästan. Försöker rotera höften så mycket som möjligt. Överkroppen stilla, naturligtvis andra sidan också, se om jag klarar av det. Uppställning, armarna över bröstet. Upp med foten, rotera överkroppen. Underkroppen stilla, rotera underkroppen. Överkroppen stilla. Så tre stegsraket, precis som jag brukar jobba. Vi börjar med stöd av väggen, går vidare stående bara rakt upp och ner. Och därtill kan vi också lägga till balans om vi känner att vi klarar av det. Återigen, vi jobbar med framgång, så hitta det som känns mest fortfarande utmanande, men du känner att du klarar av det. Där börjar vi ett par repetitioner, sen ganska fort kommer vi också kunna ta det vidare. Men att träna på att separera överifrån och underkropp, men också kunna träna på att röra överkroppen och underkroppen i det rotationella planet, en jätteviktig grundpelare för att kunna genomföra en bra svingrörelse. Det hjälper kort och gott oss att röra oss bättre genom hela slaget, vilket du vid det här laget förstår hur viktigt det är.
Ny vecka med massa ny kunskap. Jag hoppas att du har tyckt om det här. Nästa vecka tänkte jag att vi går vidare till våra armar, händer, handleder. Hur det påverkar klubban och därigenom också vår bollflykt. Vilket är väldigt, väldigt intressant att diskutera. Jag hoppas som sagt att du har tyckt om den här veckans avsnitt. Och jag har jättegärna vad du tycker och tänker om det. Lämna en kommentar här under och berätta vad du tycker om den nya sorten av instruktionsvideo här på mxbgolf.se. Hjälp mig också gärna att sprida ordet om mxbgolf.se. Bästa sättet och enklaste sättet att göra det är att prenumerera på YouTube-kanalen här under. Och varför inte gilla videon så får fler golfare se den. Så länge för tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.